Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Västerviks kommun, Meka, Cederqvist, Actic, Västervik framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Samuel, 2-1 seger mot Vita Hästen. Jag skulle säga att du är en stor segerorganisatör. Hur känns det där ute? Nej, men det är alltid lite speciellt. Första matchen i en ny klubb. Man vill gärna komma därifrån med så bra resultat som möjligt. 2-1 hemma mot Hästen, det är väl sköna starten man kan få egentligen. Det blev väl lite jobbigt på slutet där, när de ändå får in en onödig 2-1 reducering där. Vi hade ändå powerplay och chans att gå ifrån till ytterligare då. Så det var väl lite onödigt spännande, men tycker ändå samtidigt så testas liksom, även om det är tidigt, så testas karaktären lite hos ett lag, och jag tycker ändå vi reder ut det bra. Bortsett från första perioden så tycker jag ändå jag tror vi blockar rätt mycket skott faktiskt, och det är kul att se att de grejerna sitter så här pass tidigt. Jag tycker att det är ett väldigt fint samspel mellan backar och dig där. Hur går snacket mellan backar och dig? Ja, nej, men vi har väl egentligen inte satt oss ner och pratat om just det. Försvarsspel har vi pratat, och det har jag varit med på, eller vi bägge har varit med på, ja, på genomgången av det och så. Men det var någon gång där med klubbspelet, det skulle vi behöva prata igenom en extra gång kanske. Jag höll på att ställa till det rejält i andra perioden där, men nej, annars tycker jag det är några få gånger svärvar vi i egen zon och vi gör det lite väl svårt och så. Tycker inte vi behöver kanske riktigt spela oss ur precis allting hela tiden, även om det är träningsmatcher. För någon gång så kommer de och hakar upp klubban och så blir det liksom omställning. En 3-2 fast redan i egen zon. Så kan vi få bort det där så kan det väl bli ännu bättre samspel, det tror jag. Blir man sur när man inte får hålla nollan? Nej, det tycker jag inte. Alltså, jag tycker mer det var jobbigt att vi fick lite press på oss, och det känns som man är, när man leder 2-0 i sista så är man, det är nästan som det förväntas lite. Man har allt att förlora egentligen. Så det är mer ur ett sånt perspektiv att det blir lite onödigt. De känner att de får lite hugg. Det är väl mer så kanske. Samuel, ny för i år. Hur skulle du beskriva dig själv som målvakt? Ja, jag vill väl försöka vara så lugn som möjligt och så avslappnad som möjligt, och att oavsett hur situationen ser ut så vill jag försöka agera på samma sätt. Att det gäller inte att det sätts i huvudet att nu har de en bra chans, för då blir det lätt mål. Det går så pass fort där ute att tänker man någon extra sekund och blir lite orolig för att släppa in pucken, så då går det alldeles för fort. Jag försöker väl att spela så lugnt och tekniskt jag kan tills det inte går längre. Välkommen till Västervik och hoppas vi ses mycket mer i vinter. Tack så mycket. Hoppas jag. So Ken Jäger, congratulations to a victory against Vita Hästen tonight. Your feelings directly after the game? I think it was a pretty good game. Second game of the year. Especially derby games are really important, so I'm glad we won. You played in a line with Victor Öhman and Rob Bårdsson. How do you think that worked? I feel it worked pretty good. We had a couple of practices before, and we talk a lot, so it worked pretty good actually. And you got to score Vestvik's second and the game-winning goal tonight. Can you describe the goal? I got a nice pass from Kimpa into the middle. Tried to cut in the middle and shoot, and just went in. It seems like you chose a really tough place for the goalie to defend himself under the arm. I didn't actually see it because the defender was in the way. So yeah, I'm just glad it went in. Cool. Next game in a week's time against Tranås in Division 1. What do you know about Tranås? To be honest, not a lot. Nothing. So good luck then. Thank you.